Ja, tjena. God jul och gott nytt starkt år alla. Nu tänkte jag köra ett knäböjspass här som ni ska få hänga med på. Och nu startar jag på 100 kilo. Ett under 80 kilo. Två och 10 kilo, fortfarande utan bälte. Nu är det 241 kilo.
Nu är det 272 kilo. Tio kilo. Och tjena, då går jag över till lite boxböj med stopp och nu är det 140 kilo. Ett kilo. Fondra kilo.
227 kilo. Andra 40 kilo. Ja, tjena. Och dagens knäböjspass avklarat. Och det kändes väl hyfsat, varken bra eller dåligt. Jag var upp på 272 kilo och jag var själv och hade ingen passning, så jag gav mig där. Och så kändes väl okej. Okay. Gissar väl att jag har 285-290 i mig i dagsläget. Sen har det blivit så här att jag la av med styrkelyftet och började med strong, satsa om på strongman då för 4 år sedan. Och första året så höll jag igång knäböj som jag gjorde när jag körde styrkelyft. Men sen märkte jag det att dels så är det knappt knäböj med i strongman, bara någon enstaka gång ibland. Sedan märkte jag att körde för mycket knäböj så vart jag jättesliten i marklyftet. Och det beror väl på att många strongman grenar lite, och det är väl på lite på samma muskler då. Så eftersom mark är ju liksom super prio 1 när det gäller strongman, när man måste vara stark. Då har det blivit att jag helt enkelt senaste 3 åren inte tränat knäböj, som man kan kalla träning. Utan jag har, innan jag kört ok eller former, så har jag kunnat värmt upp med knäböj. Några lätta sätt upp till 180-200 kilo. Och ja, några sätt då. Men det har inte blivit något mer då. Det har ju som gått bra då. Men nu känner jag att nu måste jag komma igång med knäböjen igen. Och i vinter här då, nu när det är låg säsong i strongman. Och jag har ju ett gammalt PB i råböj som är på 302,5, och det har jag ända sedan 2006, så det är ju lite länge då. Men det är alltså mål att slå i vinter och helst komma upp till 310-320. Men det är bara att kriga på, får vi se vart det landar. Och ja, när jag kör på gymmet eller strongmanlokalen knäböj, då brukar jag lägga till några set benpress. Men nu är jag kör hemma på hemmagymmet, så då
Då blir det bara lite knäböj. Så det var väl det jag hade att säga idag. Och god jul och gott nytt starkt år alla. Och ät mycket julmat idag.